också. Vad fin mask då på det. Varför har du mask egentligen? Ser du dålig ut? Ja, ska du svara mig eller? Är du stum och ful? 2-2-1. Hallå! Svara. Hör du mig eller? Ursäkta att jag är så sen. Ja, det förstår. Ursäkta. Ja, det förstår. Jag glömde ju vattna blommorna. Och så glömde man bilnycklarna. Så sprang man ju upp och ner och letade dem. Och så skär sig bilmotorn när man startar.
Vi har samlats här idag för att ta farväl av två tappra själar. Fru Svensson och konstapel Eriksson, som olyckligtvis mist sina liv. Eller ska man säga huvudet? Där det stred mot den känslokalla, fruktansvärda, animaliska och blodtörstiga tomtemördaren. Hur känns det? Vad syftar du på? Ja, men allt. Det måste kännas otroligt rörigt. Är du säker på att du vill åka ut i stugan och fira? Rörigt, ja. Men jag tror att det här är det vi behöver. En riktigt jävla god jul. Ja, jag håller med. Vi kör så. Tjena Svensson, hur är läget? Jo, men det är helt okej. Vi håller på att packa ihop det sista här nu. Nice. Du, jag såg min detektivhatt på hyllan. Ja. Tänkte bara höra om du tänkte ta med dig dina polisgrejer. Nej, jag vet inte om jag klarar av det. Jag vill inte tänka på det där mer. Det är dags att låta grejerna samla lite damm. Jag kände lite samma sak. Det är dags att gå vidare. Förstår du att tomten är borta nu? Är du kvar? Jo, jag är kvar. Jag vet inte om jag riktigt fattar det. Vad känner du då? Ja, jag vet inte riktigt vad jag känner. Det är så mycket att ta in. Hon var fantastisk, din fru. Och vi alla saknar honom. Henne. Jättemycket. Hon hade varit stolt. Ja. Men du, Simon sitter och skrik på sitt spel. Måste gå. Hej. Vad i helvete? Vad fan, berra? Vad var jag sa åt det? Den där motorn skulle skära ihop direkt. Men varför gjorde du inget då? Vad skulle jag gjort? Fan! Men du är inte så jävla oskyldig du heller! Den här pressnubben är inte första som du blås för ett flak öl! Du, ditt dräng! Fan, akta det! Jag har kopp alkohol i taget så jävla! Och det är inget med det här att göra! Ska du veta? Åh, pricka om den här punkten din! Du får fan ta och akta mig! Du är som en magnet. Har en fel upp i stumpan. Den är så jävla fet. Men stumpan, det finns något som ingen vet.
pappa. Din pappa är min pappa. Jag hoppar. Hon är pappa. Jag hoppar med honom. Gå i! Vilken jävla idiot! Vet du vem det var eller? Jag tror du jägaren? Vem fan är jägaren? En skum typ med en stugbil. Dagens jävla folk kan fan inte köra bil alltså. Ska vi öppna lite paket? Men pappa, det är den värsta julsynden. Där har du fel, Simon. Det är faktiskt att kasta ut julgranen i förtid. Men vem fan bryr sig? Tomten är ju borta. Hallå? Är det någon där nere? Är det någon där nere, frågar jag? Hallå? Helvete.
här nere. Vill du ha hjälp med något? Chansen att komma ut hit och fira jul och ha det trevligt tillsammans. Och så ska ni hålla på att förstöra och leka matkrig. För alla! Ni är ätit färdigt alltså. Ut och pimpla eller någonting. Så är det bra, bror. Shit. Vad tror du vi ska få då? Helt jävla fucking sjuk, hur tung den här skiten är alltså. Ja, fucking skit. Får jag borra? Hell no! Det är jag som borrar. Åh, går det bra eller? Håll käften! Det går bra. Jag har dampunge. Alltså håll käften för fan! Vad är ditt fucking problem, jävla idiotjävel? Förstår du ingenting, eller? Fan, knuffar du för, jävla idiotjävel? Håll käften! Alltså, om du inte växer upp för fan så blir det en jävla pimpling. Nej. Då går vi hem då. Nej! Fan. Vi ska pimpla. Men du borrar. Ja, bra. Vad mår du på, jävla? Men så länge är den bakom mig. What the fucking fuck? Prinskorv, eller? Inte till dig i alla fall. Får vi tänka lite på figuren? Simon! Gunnar!
Fick vi ens någon bekräftelse från stationen att han hade kommit fram till fängelset? Fan vet jag! Vart är våra föräldrar? Här, ta den där! Vad ska vi göra? Hjälp, fort som fan! Vänta lite, jag ska bara fixa. Vi har inte tid med något fixande! Tomten är tillbaka! Det är inte roligt! Men vad fan? Vi tog precis fast då. Svensson har precis förlorat resten av sin familj. Ja. Jag antar att du vill att jag ska göra något saken. Ja. Vi behöver all hjälp vi kan få. Har du någon idé eller? Du känner din bror bäst av alla. Jag känner mig inte alls så bra. Jag tror ta mig fan ni känner någon bättre Halloween. Hur ser stygglistan ut nu? Men vad fan? Jag tror att pappa Svensson högst upp. Efter är du Svensson. Sen du Andersson. Vad fan gör du? Vad fan tror du? Min farsa är där ute. Men det är tomten också. Och vad i helvete ska vi göra då? Ja, jag tror jag har en idé.
Okej, så här. Om vi får tomten att begå nog många julsynder och sätta honom högst upp på listan, så borde han behöva gå efter sig själv, som han har gjort alla andra. Och synderna vi kan få honom begå vadå, krossa pepparkaks hus. Vad mer? Öppna paket. Ska vi öppna lite paket? Men pappa, det är den värsta julsynden. Där har du fel, Simon. Det är faktiskt att kasta ut julgranen i förtid. Men vem fan bryr sig? Tomten är borta. Jag har present till dig! Sättet.
Thank you.